Ja, alltså i forna tider så betyder den självklart väldigt mycket mer än vad det gör idag. Eftersom då var det ju så att man gick ju till kyrkan på söndagar. Det var ju samlingspunkten och alla skulle gå i kyrkan. Det är ju inte riktigt på samma sätt idag. Men ändå så är den ju en viktig del utav byn. Den är en levande kyrka och vi har ju mycket sammankomster här ändå. Så att visst är den viktig, och den är ju också ett kulturminne som verkligen stoltserar här mitt i kyrkbyn. Vi har ju fortfarande bebyggelsen kvar centrerat runt kyrkan. På skiftena där, på laga skifte, så var det ju så att gårdarna flyttade ut till sina ägor. Men här har det blivit kvar väldigt många gårdar runt omkring kyrkan. Så att själva byn i sig är ju också fascinerande. Slutet på 1100-talet, kanske början på 1200-talet då, men man brukar säga slutet på 1100-talet. Och dopfunten då, den är ju från 1200-talet då. Så den är gammal. Men danskarna var ju här och härjade 1566, så att därför så är det ju inte så många inventarier kvar från den gamla tiden. Det var så här att min far, han var kyrkvärd här i 30 år. Så när han slutade så pågick jag. Så jag har ju varit här i 11 år nu. Och när han slutade med mjölkkorna och tog mjölkpension när han var 60 år, då köpte han sig en svarv. Så han har gjort ljusstakarna som finns här i fönstren. Har han gjort. Så det första jag ser när jag kommer in i kyrkan, så är det pappas ljusstakar. Det känns jättebra faktiskt. Kormattan är ju lite speciell. När vi hade våran genomgång om Luttra kyrkas historia och vi hade kyrkan full med församlingsbor, så sa Margareta där, som hade gjort koll på alla inventarier och hon skulle berätta om sakerna, så sa hon att men mattan vet jag inte vem som har gjort. Och jag har lustittat, sa hon. Jag har lyft överallt och jag kan inte se någon signatur. Så vi vet inte vem som har gjort den. Då var det en församlingsbo som räckte upp handen och sa, men kan man inte vara vävd här i Luttra då? Vi har ju haft vävstuga här. Ja, det har du rätt i, sa vi då. Det får vi undersöka vidare. Då var det någon som visste att Margareta nere i Sköttning hade jobbat där, så då fick hon frågan och sen ringde den andra Margareta till mig och så sa hon, nej du, nu går bollen tillbaka till dig. För tydligen så har din faster jobbat där borta i vävstugan som låg då precis här intill kyrkan. Och jag ringde min faster och mycket riktigt, hon har vävt mattan som ligger här framme i koret och även altaringsmattan.